Så du känns ju som en ganska mysig familjefar sådär. Men jag har förstått att du gillar ju att döda djur. Ja, jag jagar ibland. Ja. Är det det du syftar på? Ja, just det. Ja, det gör jag. Jag jagar ibland. Du ska få jaktlicens. Ja, precis. Det är ju väldigt kul. Har du jagat? Nej, jag har ju inte det. Jag skulle aldrig våga. Ja, okej. Men du kan liksom, du blir inte rädd. Nej, jo, när det kommer ett vildsvin på 150 kilo som springer lite åt ditt håll, ja, med stora gaddar, då kan man bli lite nervös. De kan ju vara väldigt otrevliga. De kan ju hämnas också sen och komma tillbaka. De kan ju döda människor. Ja. Det har ju hänt några gånger. Det är absolut. Men är man jägare får man väl skylla sig själv. Eller? Ja, lite man grann står kanske. Skogen med en bössa. Mm. Men det är min morfar jagade när jag var liten. Och jag fick ju inte vara med själv så mycket då. Men jag minns det. Och jag tycker det är väldigt, väldigt härlig grej att gå ut i skogen med vänner och uppleva naturen och sen spänningen av jakten och allting. Jag tycker det. Och det är väldigt bra kött man får med sig hemma. Ja, mycket. Ekologiskt och det har gått i naturen hela livet och sådär. Och är man då en bra jägare så att man faktiskt skjuter så är det knallfall så att säga. Så är det nog betydligt bättre än att man uppfostrar eller tar upp en gris som man skjuter i huvudet med någon slags patron och leder in i faller och grejer. Har du några kända jägarkompisar? Ja, det har jag några stycken. Men det vill jag ju inte. De är hemliga. Nej, men jag vet inte om det är folks hobbys det här. Ja. Och det är ju inte helt, det är ju inte alla som tycker om jägare. Nej, men har du jagat med Leif GV? Nej. Jag inte. Jag skulle gärna vilja det. Så Leif, hör du mig nu? Jag kommer gärna till ditt gods i Sörmland någonstans. Ja. Men du och Zlatan jagar i alla fall ihop. Jag kan inte svara på den frågan. Nej, det tar jag som ett ja. Nej, jag skojar bara. Zlatan, hör du mig? Jag vill jaga med dig också.